Så står vi här 2018 i året. Stjärnbacken är arenan och Skifinals är eventet. Vi har en backe fylld med sol, vi har en backe fylld med stjärnor och förväntansfulla skidåkare och ett par snowboardåkare har vi hört. Vi ska gå runt och snacka lite med dem och se hur de mår idag egentligen och hur man tar den här ökända starten. Vad gör ni? Ja, det är viktigt jobb inför skikross här. Det är nykommet från Amerika. Inköpt dyrt. Så in i helvete. Ja, precis. Var det Radiosporten som ringde då? Ja, nu ringer media. Nu hör de ju liksom att laget är på G här. OS var ju ingenting mot det här. Vön, du vet han åkte ju bara och vet det så här fes förut. Är det så man kommer till OS? Ja, alltså med bra coachning så kan väl vem som helst lyckas i det här. Nu kör vi. Minska luftmotståndet. Det är A och O när man är underdog. Du har spilt något på hakan där. Ja, och lite näsan också, knogen. Ja. Det är kul. Sandra, såklart personen som alla vill slå. Är det så? Ja, men det vet du ju att det är. Jo, det kanske är så. Är man bäst i världen så får man väl ta det. Oj, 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 va? Vad säger ni om det här? Ja, det var kul. Men jag hade ju tur. De fuckade upp det. Jag låg bara där bakom. För att när vi åkte in i den här kurvan, 180 graden, då bromsade jag. Nej, jag tänkte inte gå in i den hettan. Så battlade de och sen gjorde de någonting så kom jag bakifrån. Sagan upprepas år på år. Jajamän, som det ska. Hur gick det? Berätta om finalåket. Ja, men jag fick väl till en hyfsad start så jag tog ledningen direkt och sen försökte jag bara hålla igen luckorna. Det är ganska sketchy det när det åker som inte är så vana vid skikross. Det kan hända rätt mycket. Jo, men jag kör på det. Försöker ta starten och få lite lucka där så har man en hyfsat bra resa ner sen. Jag har för mycket ångest för att kunna prata. Var kommer den ångest ifrån då? Vad ska man säga? Bristfällig puckelteknikshoppsåkning. Vad har du tränat för trick? Twist och spread. Och sen på andra hoppet? Nej, alltså twist och sen spread. Han gillar ju hårt, det vet man ju. Balkar och saltar och fan vad han håller på. Hur dryg kommer du vara som coach nu det närmaste året? Alltså, ganska jävla skitdryg, tänker jag. Ska leva på det här. Du, om du drack för lite öl igår, då har du redan gjort det för sent. Så att det spelar ingen roll. Man måste vara bakfull så in i helvete, va? Ja, de är ju alltid det pucklakarna. Ja, ja. Det är det de lever på. Det är ganska lätt. Ja, vad säger du, Hedvig? Nej, grattis, bra jobbat. Vad är det du tippade? Hä? Vad är det du tippade? Ja, alltså jag har varit så rädd hela dagen. Jag har inte turt göra det framåt. Och då har jag sett hur hon gjorde det. Jag var så fan, nu må jag göra det. Men så har jag inte turt.
Jag gick så, på Hedvig. Hon inspirerar ju förut. Då gjorde hon ju framåt i finalen och jag gjorde inte det. Ja. Det är fett att stå högst upp nu då. Äntligen. Jag har ju försökt i 10 år. 20 personer står och hejar på honom och så har man 3 själv liksom. Det är klart man blir nervös då. Var är fansen då? Jag vet inte. De är borta. Hur jobbigt har det varit att förlora mot tränaren? Nej, det får inte hända liksom. Det fanns ju bara ett slut på det här åket. Så firar du? Nej, det blir bom och sen blir det ut med ligan. Grattis. Tack. Vad är nyckeln till att vinna parallellslalom? Ja, var bra i slalom. Sekunder innan nu, hur mår du? Alltså sådär alltså. Nervös. Varför det? Skakig. Det är bra att vara det i parra ju. Ja. Lätt på fötterna. De säger att man ska vara lite nervös ibland ändå, så det kanske kan gynna. Proffsen säger det. Proffsen säger det. Vem är sämst idag? Sämst. Jens Laurits såg inte skitslöv ut här i kvalet faktiskt. Jeppe Björnlund säger att du är sämst på parra idag. Ja, det är jag faktiskt. Ja, men de måste nog krascha 6 gånger den här banan för att få spöa mig. Lycka till! Ja, tack. Eller vad sa du? Lycka till, sa jag. Lite överallt. Kontrollerat från början. Sen var det bara att försöka gasa på slutet. Så. Bakom i starten. Ja. Var du nervös att du skulle tappa dig med att du ändå har SM-titeln? Att du är den alla skulle slå? Nej, men jag kände mest att jag fick revansch mot Kåre. För han slog mig i fjol i Ski Finals. Det var revansch. Vad säger du, Åke? Ja, men det kändes ändå ganska bra faktiskt. Det var ju lite stökigt, men jag överlevde. Har du räknat med det? Jag vet inte, jag hoppades bara. Ganska lätt. Nej. Jag fick ändå möta SM-vinnaren, så att lite nervig var det. Vad gör du nu då? Vad sa du? Vad händer nu? Afterski. Så vet ni, kanske lite sessions ikväll, brandan. Och sen länge imorgon. Ja. Woho! Ja, vi måste se det. Där är ju bara att överleva. Ja, grattis. Ja, tack. Berätta om gårdagen, vad hände? Jo, men vi var på Icona Pop. Det var musik. Fy fan, men det här kommer bli kul. Det var första åket. Jag tror jag ramlade 4 gånger, men jag känner det här. Jag har fått magiska krafter nu. Feeling energized, ready to go. Focused, centered? Yes. Oh, I gotta go. Jag är här för staka. Och är det något fel så är det skillnads fel då? Ja. Alltså, inget ansvar för mig. Bara bort med ansvaret till någon annan. Du är här bara som en fysisk maskin. Som en gorilla liksom. Jag ska bara... Lycka till med det. Skjut mig. Det var väl kul va? Nej, jag ville så köra en gång till. Nej, helt jävligt. Man, I just made another level.
säger du, längd? Nej, fy fan, jag hatar det. Och jag kan säga med hela mitt hjärta. Det här är nog den mest värdelösa sporten som finns på jorden. Fy fan! Hur lätt var det? För enkelt. Och jag är inte ens längdåkare. Det är helt sjukt, det är riktigt kul. Så jävla fett. Beskriv loppet. Ja, det blir bara jobbigare för varje gång. Och mjölksyran blir bara värre och värre, och här nere känner man inte ens bena. Men det var jävligt skönt att vinna.